Jag har spenderat allt jag har för att försöka bygga, för att försöka få alla att bli glada och dela med oss glädjen. Men jag kan inte mer. Jag vill gärna göra det, men jag kan inte betala hyran. Om vi inte kommer upp till 10 000 följare så kan vi inte fortsätta. Jag blir sopgubbe och du blir sopvove. Ja, din diva, nej. Hur ska du... Och inte bli en sopbove för att han vill lägga sig och sola istället. Pojke, se. Du satt på bollen. Vi måste be alla som älskar att hjälpa oss 10 000 följare, annars kan vi inte fortsätta. Jag menar allvar. Det är så enkelt är det.